Polisen i Finland bekräftar nu att man utreder gårdagens knivattack i Åbo som ett terrordåd. Under natten har ytterligare personer gripits, närmast 5 stycken i en lägenhet i Åbo. Polisen bekräftar också att det är 2 som är döda. De kommer båda från Finland. Bland de 8 skadade finns en italienare och 2 svenskar. Och den person som genomförde dådet, som sköts ner av polisen kort efter knivattacken mitt i centrala Åbo igår på eftermiddagen, har ännu inte kunnat förhöras. Han vårdas på intensivvårdsavdelningen, men polisen säger att det är en 18-åring, blott 18-årig får vi väl säga, marockansk medborgare. TV4-nyheternas utrikeskommentator Rolf Porseryd i studion. Ja, det utreds nu alltså Åbo-dådet som ett terrordåd. Ja, frågan är, hur kom den marockanske mannen till Finland? Var han där som turist? Var han där för att söka asyl? Hur är kopplingen till de 5 gripna? Vad har man hittat med, hos de gripna? Finns det kopplingar till internationella förgreningar ner mot Europa och Spanien? Vi vet att det finns ett jihadistspår som går ifrån de spanska enklaverna i Nordafrika som gjorde i Barcelona-attacken, som går upp genom Spanien och upp mot Norden bland annat, har skett tidigare. Om det finns någon koppling där, det vet vi inte. Om man har hittat vapen, vad som händer. Det kommer förstås att utredas och vi kommer få svar på det senare. Men om polisen utreder det som ett terrorattack så har de förstås mer än vad du och jag vet just nu om saken. Och det kommer säkerligen att lossna än mer ju längre dagen går. Polisen säger i ett pressmeddelande då att det är uppgifter som framkommit under natten då i samband med att de här ytterligare 5 personerna greps. Vi vet ju inte mycket om dem, vi vet inte varför de är gripna, vad de är misstänkta för, vad de skulle kunna tänkas gjort. Men det tyder ju möjligen på då att det även, likt i Barcelona, är en grupp som ligger bakom. Att en grupp och vilken nationalitet de är och vad hade de för planer? Hade de ytterligare några planer att göra någonting mer? Det som man eventuellt har hittat på den platsen där de befann sig. Vad är det? Vad har de sagt eventuellt i förhör? Vapen, andra kopplingar och med hjälp av Interpol att de är efterlysta eller finns på någon radar någonstans. Och det gör att det här blir naturligtvis högintressant när utredningen fortsätter och att man får mer klarhet i vilka de här kan vara. Men det kan ju vara ett försök till allvarligare terror än den redan allvarliga händelsen som inträffade i Åbo igår. Och det sker i Finland som ju varit förskonat mot terror. Har sett en del vansinnesdåd ska vi säga under senare år. Skolskjutningar bland annat. Men från terror förskonat. Väldigt få terrorincidenter. Delvis som ett resultat av att Finland är det land i Europa som har den mest restriktiva immigrationspolitiken. Och det är naturligtvis, då kommer folk inte in i landet och folk syns tydligare och lättare att hålla koll på dem är ett antagande. Ja, på kort tid, på några dagar, Rolf, 2 händelser som av allt att döma är terrorism igen. Och det kommer fler, som jag sagt tidigare. Det här är inte över. Frågan är var, när, hur och vilken omfattning det sker nästa gång.